Välkomna tillbaks, kära wrestlingfreaks. Vi har massor med grejer på gång. Brunos hörna, rykten, lögner, lite av varje. Men först har vi på dagens WCW-meny. Ja, vi ska äntligen få se en intervju med Hulk Hogan. Om kommer han att brottas så kommer han till WCW. Och Sting, en match och ytterligare en incident mellan Sting och Rick Rude. Och så ska vi få se tag team världsmästarna Nasty Boys. Och den lätt perverterade Bunkhouse Buck. Och så en tag team fight där vi ser Marcus Stenfeld, Bagwell och Ice Train mot Harlem Heat. Okej, massor med bra fighting. Men spännande grejer också i övrigt där med Hulk Hogan. Ja, vi ska kanske få reda på, kommer han att brottas och kommer han till WCW? Och om han kommer han att brottas mot Ric Flair då? Ja, det var ju vi nog gaggla på sist där, Bruno. Men då måste ju Flair bli en badding, det är ju något snack. Nej, han måste inte det, fattar det nu. Han måste inte bli bad guy. Det går att köra två good guys mot varandra. Men det finns ju ingen möjlighet att Hogan skulle bli en badding i alla fall. Nej, Hogan kan inte bli bad guy. Det går att fixa Ric Flair till en bad guy. Men jag tror ändå på att det blir två legender, två levande legender mot varandra. Två good guys. Main event. Den här mainan, när var den? Det är alltså den 12 maj på TV1000, 18.00. Och du hade ett par fighter på gång. Det är Bossman mot Jette Vader och Flaring mot... Dragon. Dragon, ja. Ja, vi har klara matcher också. Det är Sting mot Rick Rude. Jaha. Det var ju den här matchen som Sting lyckades lura Rick Rude. Den ja. Det, men Ruding, Rick Rude. Jag var inte dödsimpad av Sting när jag sett han förut. Men Rick Rude är kanonbra. Mm. Det är två skitbra brottare. Är det någon mer matcher? Jag måste... Ja, vi har en Bunkhouse Buck som möta Dustin Rhodes. Okej. Okay. Det blir väl antagligen en slakt. Vad börjar vi med idag? Idag ska vi börja med en tag team match där vi har Flying Brian och Johnny B. Badd på ena sidan. Mot Flex och Ron Oaks. Ron Oaks såg vi för några veckor sedan få stryk mot Frank Andersson. Ja, vi får de flesta nu för tiden. Och vi får se Johnny B. Badd som har en lite suspekt profil men är kanonbra. Över till arenan. Ja, då hör ni låten Johnny B. Good och då är det alltså Johnny B. Badd som är inne, Bruno. Och det är en tag team fight på gång. Ja, han ska alltså köra tag team ihop med Flying Brian Pillman. Och det är mycket bra brottare också. Ja, och mycket akrobatisk jobb. Och de möter? De ska få möta Flex och Ron Oaks. Och Ron Oaks är en kille som jag sett förut. Han mötte Frank Andersson för några veckor sedan och fick stryk. Han blev torpederad ordentligt. Den andra gubben Flex, halvbra eller? Jag vet inte. Jag vet inte varför han kallar sig för Flex. För det är den lille killen där. Han som spände sig lite grann. Ja, just det. Ron Oaks. Det var en rätt stor gubbe ändå. Var inte det den första han mötte, Frank? Ja, jag tror det. Det var den första han mötte. Så att han har återhämtat sig nu. Ja, han ser lite fetare ut. Han blev väl deppad när han blev sänkt av Frankenstein. Men du, Flying Brian, han är, det är en akrobatisk gubbe. Ja, ja det hörs ju på namnet också, Flying. Han hoppar gärna ifrån toppgrepen. Ja, och dropkickar och grejer. Mycket dropkicks och kastar upp motståndarna. Där såg vi en dropkick. Oj, oj, från stillastående, vilken höjd! Snygg benfällning där. På gamla Frank-motståndaren Ron Oaks. Drog in käften i backen där, såg det Bruno. Fick en liten fläskare. Han kollar lite om han blödde där. Och en tortyrare. Han bearbetar alltså armen på Ron Oaks. Oaks vill mot repen, för fan tag i repen. Då måste han släppa greppet. Nu kommer Johnny B. Badd, som kanske är ännu bättre än vad Brian Pillman är. Ja, Pillman är nog lika bra på att hoppa, tror jag. Men Badd är bättre aktör. Det där sprang Frank på också i början mot Oaks. Oaks är ingen sopa, vet du. Nu kommer Flex in. Nu ska vi se vad som är Flex med den här. Han kan inte vara stor den här killen. Jag undrar vad det är som är Flex med den här gubben. Nu ska jag se. En hammerlock ifrån Johnny B. Badd. På väg med Flex runt. Upp. Flexen. Oj. Det där är snyggt. Flex fladdras med en flippekula. Han har inte gjort en pryl. Ja, han har fallit några gånger. Ska det vara WCW:s lillrangan där, eller? Kan inte Flex få in ett grepp? Det är nästan det sadistet av Johnny B. Badd. Oj. En armbåge där mot strupen, tycker jag det var. Tror att de ska ha Oaks in istället? Då var det lite halvjämt ett tag där.
Puckat där. Och nu är Flying Brian på gång. Dyk. Där han dyker framåt med Palle och vänder i luften och dojan är fäst. Det är slut där. En flying dropkick från Flying Brian. Snyggt. Johnny B. Bad och Flying Brian har slagit Ron Oaks och Flex. Och Flex såg vi inte mycket av er. Han blev sänkt direkt. Johnny B. Bad, han blir bara populärare och populärare. Ja, här ser vi den. Han dyker, vänder. Oj, snyggt. Den träffar bra den. Finns ingen flex i den där gubben. Han är helt stel, han flex. Snygg avslutning där. Han flög iväg, reverserade och dojan i face där, Bruno. En bra grej. Ja, mycket snyggt. Det är en svår grej också. Vad säger vi om tag team rankningar här, hör du? Ja, de här är ju inte... Det är så i WCW att... De kör tag team lite då och då, utan det finns nästan inga riktigt fasta tag team. Vi har ju några då, Nasty Boys. Nasty Boys är världsmästare. Ja, och så har vi sådana här som Harlem Heat. Men det är väldigt ofta att de kombinerar två brottare. Som Sting och British Bulldog körde tag team väldigt mycket förra året. För där var ju lite med på WWF att de hade fasta taggubbar. Det har de inte många. Nej, det är inte så mycket sånt i WCW. Det är de här... Utan de bara, de kopplar ihop några tag team okay. Då och då. Nasty Boys är världsmästare fortfarande och... Poppis eller... De är poppis, ja. Hörru du, grepp. Vi har ju kört, vi ska introducera lite grepp. Vad har du för grepp på gång idag? Ja, grejen idag, det är alltså en dropkick. Perfekt. Det ser vi alltså där, Jumping Jim Steele som gör... De ska alltså ligga så lodrätt i luften. Där ser vi en spinning kick och sen följt av en dropkick från Two Cold Scorpio. Det gäller att ligga så rakt som möjligt i luften. Och så bägge fötterna och sparka ifrån. Eric Watts som gör sin. Och där har vi Dustin Rhodes som gör sin. Och det avslutar Flying Brian Pillman med en dubbel. Ja, dropkick tycker jag i alla fall är en av de mer spektakulära greppen. Men Bruno, det är väl också ett av de svårare greppen att göra. Det är svårt, ja. För att du skadar mest dig själv faktiskt. Mm. När du landar sen, för du kommer ner på knäna. Armbågar och knä. Men jag vet Frank Andersson, vi snackar varför inte han gör den grejen, men... Han vill ju inte visa allt direkt, men jag vet det. Han kommer vara kanonbra på det, för han är akrobatisk. Men det krävs spänst. De här stora killarna orkar ju inte göra en sån grej. Vad säger vi om de bästa dropkickarna här? Någon speciell, någon favorit, mästare? Ja, han, Brian Pillman, är bra. Ja. Och... Men sån här djungeljumgubben där stötte. Ja, han, gjorde en väldigt, han var väldigt högt upp i sin också. Ja. Det är det som är viktigt, så att det ser bra ut. Flär är väl inte så mycket för dropkick, så. Nej, det är han inte. Han är mer rullad på repen och det. Jo, vi har ju kört också, vi ska ju, i och med att vi är nya WCW och du ska introducera gubbar hela tiden. Vad har vi för gubbar du ska introducera idag? Ja, idag ska jag köra en annan väldigt populär kille, det är alltså Sting. Okej. Okay. Det är en kille på 1,91 och 113 kilo. Och en före detta bodybuilder som gjorde sin wrestlingdebut 1 november 1985. Han började som en medlem i Power Team USA. Han blev senare Rule Breaker i tag team med Blade Runners under namnet Flash ihop med Rock. Rock blev senare känd som Ultimate Warrior. På den tiden var ersättningen ungefär 400 per kväll. Nu är den snarare 5 miljoner per år. Och det är i ren lön, sen tillkommer lite annat också. 87 kom han som fan favorite till WCW. 7 juli 1990 tog han sin första World Championship-titel ifrån Ric Flair på ett small package i Baltimore Mellan. Han förlorade tillbaka titeln ett halvår senare. Februari 92 kom den andra och den höll han i 5 månader. I mars 93 så fick han sin tredje, men den höll han bara i 6 dagar när han lånade den från Vader. Förutom trefaldig världsmästare har han också varit TV-champion och US-champion. Hans karriär var kantad av skador. Första halvan av 90 var han borta på grund av en knäoperation där han knäckt vänster knäskår. En gång fick han typ 15 stygn och Terry Taylor stått en stol i huvudet på honom. Hans specialgrepp är en Scorpion Deathlock och en Stingersbett. Och en Scorpion Deathlock, det är den som Bret Hart brukar köra, hans sharpshooter, bara att Sting var före. Ja, imponerande att höra Bruno kunna snacka så snabbt. Den här timida bondgrabben som skövde. Tack ska du ha. Ja, som jag sa, Bruno är ju känd för att vara timid, men här sprutar nu så orden som den värsta kulspruta. Jag hörde talas om Sting, Frank snackar mycket om honom, och, men jag fick se ett par fighter och Bruno, jag måste säga, då var jag besviken, lite tråkig.
Ja, men det kan bero lite grann på motståndet också, för han kan göra bra matcher, Sting. Det är inte det där syndromet alla Ultimate Warrior har, just det där att det är så mycket image och så mycket style, men att det är inte så mycket brottning. Den här gubben kan brottas. Den här gubben kan brottas. Han är mycket bättre än Ultimate Warrior. För du vet ju, Ultimate Warrior, jag var så tänd på att se den här gubben, och han var ju superpopulär, men det var inte mycket mer än image, va? Nej. Sting är ingen Bret Hart, så bra är han inte. Nej. Men han, det är en bra brottare. Okay. Han hör kanske till de 10 bästa i världen faktiskt. Rent brottningsmässigt. Ja, rent brottningsmässigt. Vad fortsätter vi med här nu? Fighter? Ja, nu ska vi få se en incident mellan Sting och Rick Rude igen nu då. Vad som har hänt den här veckan. Det händer hela tiden saker mellan de två. Och matchen med Sting. Och sen ska vi få se en match med Sting, ja. Våran första match på TV3. Bra! Jag måste avbryta för jag måste se fighter nu. Vi får alltså se Sting och vi får se om han är bra eller så här tråkig som jag snackar om. Över till arenan. Okej, ja, här har vi alltså bilder från en tag team match där Brian Pillman och Sting var på ena sidan mot Paul Roma och Paul Orndorff. Bra gubbar hela gänget. Här ser vi Sting brottas lite nu då. Mot Roma, va? Mot Roma är det, ja. En close line, en close line. Det är inte speciellt imponerande, men där har vi en dropkick. Och några chops mot strupen på Orndorff. Ja, det är bra gubbar de möter. Riktigt bra gubbar. Jag vet inte vad... Vad var det där för variant? Han gjorde om han till en parabolantenn där länge inne. Där är i alla fall en body slam. Ja, det har du lärt dig nu. Jag försöker, Bruno. Okej. The Stinger Splash. Precis vad jag tänkte säga. Orndorff... En doja i baknacken. Och här börjar den här vanliga ringdansen här. Sting ute, men Pillman, han ligger raspigt till nu, tror jag. Och där är alltså, på, dojan är fin. Ja, det är alltså vad som skedde efter matchen nu som är intressant här. Vem vann då? Ja, det var ju Sting och Pillman som vann här. Ja. Orndorff blir slaktad där, va? Ja, han ger sig på de här. Han lyckas få ut både Roma och Orndorff ifrån ringen. Och sen när han flexar lite efteråt, då... Då kommer Rick Rude. Slask. De är bra de här killarna, Orndorff och Roma. Ja, Orndorff han är 45-46 bast fick jag höra sen. Och de har ju Frank mött också och vunnit mot. Ja. Och där ser vi att Rick Rude kommer in. Tar av sig dojan och slår ner Sting. Det är rena Krustjev. Börjar slå med dojan. Vad är det för torsktal? Va? Han kommer inte nöja sig med det här. Men varför skulle han slita av sig dagen? Ja, för att slå ner Sting. Ja, han är sur på Sting för att Sting har tvingat honom till en titelmatch. Jaha, ja. Så nu tar han Sting här och så gör han sin rude awakening. Ja, det där verkar inte vara en awakening. Det är en inkvartning. Ja, the rude awakening. Den obarmhärtiga uppvaknandet. Det är tveksamt om han vaknar upp. Så att det här är ju för upplägget mellan Rick Rude och Sting. Så Rick Rude är lite bad, alltså. Nu ska vi få höra vad Rick Rude hade att säga om det hela. I will not stand by idle while the WCW uses Sting to put the screws to me between now and Spring Stampede. I will systematically dismantle Sting. Like it or not, people, I will be your undisputed world heavyweight champion from now until hell freezes over. Ja, det var den incidenten där. Och nu ska vi få se en match med Sting för första gången här. Sting mot Nasty Ned. Och Nasty Ned har vi sett förut. Det var en av dina favoriter, vad det verkar som. Ja, för man... outfit i alla fall. Han var inte så dum den gubben faktiskt. Nej, det var en ganska bra loser. Ja, jag tyckte han var en yrkesman. Lite skum riggning där med leder och nitar och grejer. Sånt som kan vara snyggt på en brud kan ju bli helt fel på en kiss. Men som sagt, mestadels en loser antagligen. Men faktum är att en riktigt, riktigt skicklig yrkesman. Ingen säck bara på något sätt. Och Sting är alltså, ja, den populäraste av alla bland de yngre. Den populäraste av alla, ja. Vi ser, han är ju
bra byggd och så, men han är inte för kraftigt byggd för att det ska... Lite det är Frank Anderssons styrka ungefär. Ja, han är väldigt lik Frank Andersson överhuvudtaget faktiskt. Ska vi se nästa nät. En backslide. Som nästa nät lyckas komma ur. Ska se om nästa kan visa något, för som sagt så är det en riktig yrkesman. Och ibland är det ju inte alls om man tycker en lirare blir nog, han får bara spö lirare om man tycker han är värdelös, men då kan det vara han som har gått med perfekt i massor med grepp. Ja, det kan det vara. Att, att du vinner matchen betyder inte att du är en bra brottare. Nej. Och det gäller att få publiken. Men det betyder med... däremot att publiken gillar dig. Precis, och det är det viktigaste här. Och näst, det går på hårt där med kivsmällar och några knä. Han får in en clothesline också på Sting här. Och så kivar han lite genom att ta hjälp av repen. Ja, kivar Bruno. Och lite sånt där kan han väl få hålla på med. Sting verkar vara lite konfunderad. Han har nog underskattat... Och där, precis, det ska han inte göra med Nästened. Oj, det var Parkinson där när han säckade. Nästened fick Parkinson på den där vingen. Åh, kolla hur han håller högerkrattan. Livsfarligt grepp. En military press. Usch. Klipp här, det verkar snöskigt. Stings högerarm. Han är farligt. Han verkar inte låta det jättenöjd, så att han har inte fått på rätt ställe i sådana fall. Oj. Ja, jag gillar den här nästen här. Det är en skicklig. En Irish whip in i hörnan. Oj, han är på fällan, så han bara skäfflar undan. Nu ska vi få se hans Scorpion Deathlock. Aha. Vilket alltså är precis samma sak som det Bret Hart gör i WWF. Det är bara att Sting var långt före med den här grejen. Det var han. Sting var före. Och det är det jag ska föreställa Scorpionen då han gör. Ja. Men Sting krossar Nästenhead. Den duktiga yrkesmannen Nästenhead. Men Sting vann utan snack. Och vi är strax tillbaka. Introduction. He's the greatest promoter on the face of the earth. Colonel. Introducerar de Colonel Parker. Ja, Texas stylen där. Och då får vi se. Ja, han ska alltså introducera Bunkhouse Buck. And now for you, a 265-pound from Bucksport, Tennessee. He's the meanest man south of the Mason-Dixon line. 125 pounder. Bunkhouse Buck. Som inte imponerat speciellt mycket senast vi såg honom. Han gjorde 2 tjuvgrejer och sen så band han liran. Man ska vara någon slags bonddräng då och sen så... snurrar han upp han som någon snack kalv som någon sörrar. Mark Star som är hans motståndare. Som väger 107,5 kilo. Vet du något om den här Star? Men att han får spö just nu? Nej, det är faktiskt en ganska bra brottare vi har hört. Det är det. Han har varit inne en längre tid. Han är ju absolut inte rankad i WCW. Fick upp en bra höjd på han. Han har kört ett par bodyslams här. Och sen de här jätte-Texas-booten, det är inget problem för honom att få använda dem där för domaren. Bruno? Nej, men de där är nog lite fake-boots skulle jag vilja säga. Fråga Mike Starr för det. Och sen så degar jag då för att förhöja effekten av att han ska vara någon bonddrängsböck. Så ibland så blir han så här mega julbent blir han väl mest. Kan jag se här Bruno. Ser ut som kanske en långtradare mellan bögarna på honom. Oj, bra! Bra! En hip toss.
Översten där, han är helt knäckt när inte hans polare vinner. Har han varit någon brottare förut, översten? Colonel Parker? Nej, det vet jag faktiskt inte. Men han har ju Steve Austin också som han, sin adept. Han ser ut som en sån här frikyrkopredikant från Texas. Mike Starr. Men det är väldigt vanligt såna här gamla managers att de har brottat tidigare. Och kanske varit stoper, men... Tjänar de några stålar, de där människorna? Det gör de säkert. De lyckas ju hjälpa till på imagen hela tiden. Ja. Men det är nästan bara bäddingar. En väldigt känd människa tjänar säkert ganska bra, ska jag tänka mig. En sån som Paul Bearer måste ju tjäna bra. Ja, en sån som Paul Bearer. Han tjänar nog bättre än vad en sån som Bankhouse Buck gör i alla fall. Och även en sån där som Dan Aykroyd säljer brorsa som jag kallar han. Ja, han tjänar ju väldigt bra för han är ju urpopulär. Vad heter han? Jim Cornette. Cornette. Oj, jävlar, det är Bankhouse Buck ligger raspigt till. Mark Starr har tagit någon brevkurs i boxningen. Men då hade Bankhouse Buck tagit en brevkurs i att köra Texas Boots i face. Det här är alltså andra matchen på Bankhouse Buck, men jag säger att varje match har motståndaren imponerat mer än vad han har gjort. Här har han gjort något mer Bankhouse Buck. Ja, men... han har gjort det i någon annan bodyslam och där kör han en neckbreaker. Men det gnistrar inte om man. Det är så när de ska bygga på image. Ja, vilken dojaslask. Jag vill se hans kobenta style. Nu ska han bara svila av sig. Ja, nu ska vi se Colonel Parker där om han tar till sig domaren. Mycket rätt, ja. Ja, ska jag börja snacka. Och så blir han höger. Precis samma avslutning som senast. En alltså inte tillåten avslutning. Och då är det översten som har lurat till sig domaren där. Och det kommer repet igen. Och det är det här han surrar ihop kalvar med annars, tror jag. Det är väl den stylen. Eller eventuellt ett och annat fruntimme som kanske snurras upp. Då får man hela kvinnopartiet på sig. Jag är ju inte själv mycket för det här med att binda och grejer. Kanske man skulle ha gjort att man fått behålla några brudar. Men Bankhouse Buck i alla fall med lite 20 i spöet Mike Starr. Han har några sparkar, men jag tycker att han är dålig. Ja, det är inte... Imagen funkar, men det är ju ingen wrestling. Det är ingen brottning. Men det är publiken som får avgöra om man ska fortsätta mot toppen. Hi again, everybody. Gene Okerlund at Disney World in Orlando, Florida. WCW Worldwide is off and running. And guess who just dropped in? I'm checking on the condition of none other than Hulk Hogan... On location, Thunder and Paradise up and running worldwide. Well, you know, it's about time, me and Gene, you came back to check out what condition my condition is in, brother. After the last time you visited Thunder and Paradise, let's say you kind of stirred up a hornet's nest, dude. Did I ever? Yeah, you did, brother, by walking around here and asking everybody at Thunder, can Hulk Hogan beat Ric Flair? Was Hulk Hogan really the man? Or is Hulk Hogan ever going to get in the ring? Well, you know, I know you're my friend, brother. But you kind of stepped over the line last time because ever since you were here, all the way from Venice Beach, California to Disneyland right here at MGM, they've been asking the same question. Hulk Hogan, is it over? Hulk Hogan, are you going to get in the ring? And Hulk Hogan, can you beat Ric Flair right in the center of the ring, brother? Well, I'm not going to ask you again, Hulk, but what is your answer? I'll tell you what my answer is, dude. Something's eating me alive, man. And that's the fact. It's not all the people on the beach. It's not all the people all over the world from Africa, Asia, North Pole, South Pole, and all points in between. It's a simple fact that just the other night, brother, when I was tucking Nicholas in bed, 4 years old, dude, he looked at me and he says, Daddy, I've watched the tapes of you wrestle. I saw that you were the greatest of all time. But, Daddy, can you beat the man, Ric Flair? Me and Gene, it was like ice cold water running up through my veins, dude. Pan that camera down, brother, on the largest arm in the world. It was like the ice cold veins running up the pythons, brother. My blood turned to ice cold water as I looked at Nicholas. And I said, I don't know, son. I don't know, son, if I'll ever meet him in the ring. I don't know, son, if I was in the ring, if I could ever beat him. But I can tell you one thing, me and Gene. As Brutus Beefcake stands as my witness, dude, if I ever decide to climb in the ring, you'll be the first one to know. And Ric Flair, if I get my chance, will feel the wrath of the 24-inch pythons, dude. You have heard it, ladies and gentlemen, from the one and only. So what you gonna do when the largest arms in the world run wild on
you. Okej, nu ska vi se världsmästarna här. Nasty Boys. Alltså världsmästarna i WCW, och de har hållit det där bältet länge. De har väl lånat ut det lite någon gång, va? Ja, de har hållit det sedan i oktober. Och det är ett tag sedan. Men hade de inte lånat ut det någon gång? Ja, de lånade ut det i oktober. Sen hade de väl tagit bältet någon månad innan där. Och de var länge i WWF. Gick sen över till WCW. Var det för att de aldrig fick den här VM-matchen de ville ha, eller? Nej, jag vet inte. Det var ju snack om att Vince McMahon var ganska sur på dem. För att de höll sig inte i skinnet. De svinade lite så här. De var lite festfristar och... Jag har hört av Frank att de kan vara rätt roliga, de här Nasty Boys. När de var i Tyskland så var en av dem kom ner i restaurangen i solbriller helt näck. Och han var inte borstad, alltså han bara spexade till. Det kan mycket väl tänka mig. Kom in helt näck, alltså han hade bara solbriller. Så de har mycket såna där grejer för sig. Men när de var som värst bad guy så råkade Jerry Staggs ut för en... Ett knivgäng faktiskt. Han den mörka utav dem. De högg ner honom. Varför? Ja, de gillar honom inte. Det finns en del som tror på det för mycket. Ja, så de trodde att han var badring. Alltså, ja, de tyckte inte om honom. I wrestlingen. Ja. Och högg ner han därför. Det var en allvarlig skada. Ja, han var väl borta någon månad eller vad det var. Då var det. Så de högg ner honom för att han hade varit för elak i wrestlingringen. Ja, de tyckte inte om honom. Och vilka möter de här? Ja, idag ska de få möta Tom Torres och Jason Johnson. Och det här är världsmästarna Nasty Boys. Och de här de möter, de är väl direkta utmanarna, topprankade, va? Ja, kanske i Ardala förbund eller någonting, men inte i WCW. Kör de fortfarande med de här hemska armpit? Jag vet inte, jag har inte sett så mycket med dem här i WCW. De körde armhålan då i ansiktet på andra. Det tyckte jag var ett väldigt trevligt grepp. Nej, svätta ner dem alltså. En knee drop. Har de mött några bra tag team då? Eller har de har mött väldigt många bra. De mötte ju Cactus Jack och Max Payne för några veckor sedan. Jaha. Och fick då stryk faktiskt i en non-title match. På ett fall eller? Ja, nu, jag har inte sett den matchen själv så att, jag har ingen aning om vad det var. Men de hade inte satt bälte på spel då? Eller? Nej, då hade de inte bälte på spel. Vad hade de för specialgrepp? Jag vet ju de här slämgreppen och armpit och det, men de hade väl några andra grepp? Ja, de brukar avsluta sina matcher med att Nobbs som kommer in här gjorde en power slam på motståndaren och sen gjorde Staggs en flying elbow från toppskeppet. Och det här är tydligen även det här rapporten från Frank. Roliga, kul killar, men de är inte så mycket för att träna och de är några riktiga spexare. De är vilda även bakom scenen så att säga. Ja, Nobbs han är en före detta bilmekaniker och Staggs han har varit en utkastare. Ja. Men de har hållit på länge, de är gamla barndomsvänner de här två. Det är de. Och vad de är det var? De är födda 64 bägge två. 30-taggar alltså. Världsmästarna Nasty Boys har vunnit en enkel match och vi är snart tillbaka med huvudmatchen. Bruno, här kan vi väl prata om ett returmöte, men inte riktigt, riktigt ändå returmöte. Låter konstigt där. Ja, vi såg ju förra veckan Harlem Heat mot Bagwell och Scorpio. Den här veckan ska vi alltså få se Harlem Heat igen mot Marcus Alexander Bagwell och Ice Train som har ersatt Too Cold Scorpio för att han skadade knät senast när Ron Simmons flög på honom. Alltså Ron Simmons kom in och sänkte Scorpio. Och sen kommer Ice Train in och sänkte han Simmons eller? Ja, han sänkte både Simmons och Harlem Heat. Ice Train, det är den här liraren med de... Ja, det är de grövsta armar jag har sett alltså. Ja, han är inte stor för övrigt då, om man säger. Bagwell är en bra brottare. Bra brottare, vältränad, akrobatisk. Och Ice Train,
slaske på bröstkorgen, lite fladdrig runt skrinen, men vilka armar han har! Kan han brottas något, Brun? Jag har bara sår och bara... Ja, han är så där. Han är inte i samma klass som Bagwell och Scorpio. Men vilka klubbor! Skulle han trimma ner sig lite, vilka klubbor! Nu kanske du har lärt dig vem som är Kane och vem som är Cole utav Harlem Heat här. Ja, den långa är han som står närmast, det är Kane. Oj, imponerar något enormt här. Ja, han är i mitten med vita skjortan, det är domaren. Så jag har lärt mig mycket. Nu är den här Ice Train, vilken ras och vilka buggar! Armar, men lite sladdrig i bröstkorgen. Men vilka armar! De är lite, eller lite, men de är kortare, Bagwell och Isay, men Harlem Heat, jag tyckte det var, de var bra. De var bra, både bra brottare och bra på att agera också. Och så har de gummibrallor också. Ja, det var ju det drar ner lite, de här latexkostymerna faktiskt. Vem är det som har börjat i ringen nu då? Det är Kane. Jag visste att du skulle ha fel. Det är alltså Cole. Och så har vi Marcus Alexander Bagwell. Vilka fötter han har, Cole. Så? Ja, det är väl 68 eller någonting. Han är lång den killen, så att... Stämmer det som det sägs, då förstår jag varför han har de där latexbrallorna. Stora fötter och latexbrallor. Men det är inga imagegubbar bara Harlem Heat, utan de är bra brottare också. De är bra brottare, ja. Nej, men du ser ju, de är stora och så här, men det är ju absolut inga säckiga kroppar. Nej. Och rörliga var de och bra på att agera. Men du, det här får väl nästan ses ändå som ett returmöte, trots att Scorpio är utbytt mot Ice Trainer. Ja, det måste det anses, för att det här är ju en följd på senaste veckans match. Det här är alltså personal grudge, personliga hat, det gäller inga titlar eller... Nej, det finns inga titlar på spel här. En örfil från Bagwell. Men det här är väl gäng båda två som skulle kunna få en VM-match? Ja, ja. Det är ju toppcontenders bägge två här. Men nu är det ju fyra man plus domaren i ringen. Ja, men du har inte sett dem dansa runt än, alla fyra. Ja, tack och lov. Men matchen har ju knappt börjat än, det har varit en örfil ungefär. Men förra tag teamfighten vi såg förra veckan med de här gubbarna, då var det inte mycket springa runt, utan det var bra hela tiden. Det var bra, ja. Oj, här är ju mot magen här. Oj, han klappar på bra. Snyggt där av Bagwell. Oj. Mycket snyggt, en crossbody. Ja, han roterar ju där och... Dök från repen och fladdrar runt. Är det ett submissiongrepp det där att han ska göra? Ja, han har ju något armlås här. Aj. Runt. Och sen tänk, nu får vi se Ice Train här. Iståget. Tycker han borde äta godsvagnen lite. Fruktansvärd rossen. Vi ser om han lyckas göra någonting här. Det är förvånande att han Ice Train är good guy. Han ser ut som en bärding. Han var i bärding här. Jag har inte tänkt med så länge, så att jag vet det. Men jag tror inte han har varit med så länge i... Visst vi överhuvudtaget Ice Train. Är det några av de här gubbarna som har varit med WWF förut? Jag tror inte det. Inte någon av de här killarna i alla fall. Han har ju ett headlock på honom här. Oj. Och så en tackling där. Vilken ras. Han är inte så lång, Eisen. Vilken ras. Men han är nog... 1,87 och 1,88 någonting, Ice Train. Så lång? Ja, det tror jag. För du ser att han är ett bra bit över Bagwell. Och han är strax över 1,80. Men då är de ju närmare 2 meter, de här håller mig. Ja, det är de. Nu är det Kane som är inne i alla fall. Ja, nu är det Kane, ja. Och han vill ju möta Ice Train. Jag såg att den andra hade svarta dojor.
Ja, det var, han vände ryggen till honom där, men... Ja, han ville möta Eisen. Var det bara för han fällde honom förra gången? Ja, han ville visa att han är starkare än honom. Han vill ha en sån här styrkemätning. Jag tror inte det är rätt jobb att ge sig i lag med det. Så att, jag tror att Ice Train är starkare. Ja, det, men en kroppstackling där från Ice Train. Ja, eller också ett knä från någon utav dem. Ja, han får ner Ice Train här. En väldigt konstig bild om han är. Ja, då börjar han zooma in tvn ett tag. Och där är en armbåge rakt på skocken och en doja i facet. Ligger raspigt det. Han är lagt för han sänkte båda två. Han skickade ut sina jättearmar och sänkte båda de här Harlem Heatarna förra gången. Oj, oj, oj. En pauslam. Och den gjorde han bra. Gjorde han bra, ja. Där har vi... Oj, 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 han är stark. En hög bodyslam. Ja, han plockar upp han med krattan bara, backsar upp han. Nu är han, nu spelar han alltså håller mitt själv här. Nu taggar in till Bagwell. Då får båda vara inne 5 sekunder. En chop ifrån toppgreppet. Och det är Kane som är inne, kan jag meddela. Oj, ja, du imponerar ibland faktiskt. Jo, men jag har lärt mig det, för han har röda då i den andra svarta. Och större fötter. Men Bagwell har inte riktigt samma framgångar som Einstein. Jo, där ja. Han ska sätta fart på det istället. Han, ja, han ska måste sätta köra fart. Han har ingen styrka att sätta upp. Nej. Mot de här killarna. Ja, det ska vara akrobatik och snabbhet och balans. Speeda upp dem som inte vet vad som är upp och ner där. Där ja. Ah, nej, fot i ryggen. Tjuvdoja där. Ja, vad sa han? Han läspar då, jag vet inte. Pratar han engelska eller amerikanska? Ja, det var någon läspande swahili. In med den grabben. Oh, en backbreaker. Ja, Bagwell har inte haft samma framgång som Ice Train faktiskt. Ja, de verkar sura här, Harlem Heat. Men du, nu ska han ju släppa där. Han har ju dojerna på repet där. Ja, domaren sa till honom att han var i strupen på honom. Båda inne 5 sekunder nu. Då kan du bli över där. Oj, snyggt. Bra. Det är en knee drop ifrån Cole. Bra, bra tag team jobb alltså. Där var båda inne och stöka. Och det var lagligt också. Jag vill poängtera det eftersom jag nästan alltid håller på baddingarna. In där och torpedering. Det var väl en double close line. Vad som behövs här. Nej, han får inte vara inne där. Han ska inte vara inne, nej. Då blev de diskade på den grejen, vad blev det? Ja, domaren ska se till att Ice Train kommer ut från ringen. Men nu är Bagwell på gång där. Ja, där. Han får en roll upp. Oj, oj, oj. Men det... Nej. Men Bagwell hade honom där. Ja, vad blir det? Nu är det domslut. Ja, det kan vara att Kane här slängde ut Bagwell. Att de blir diskade på det. Ja, det stämmer. Ice Train och Bagwell vann tack vare att de slängde ut Bagwell över toppreppet. En regel som bara finns där i WCW. Ja, ja, men eftersom det är lika stökigt som vanligt med de här tag team fighterna så får vi avsluta med en genomgång av allt det här i studion. Bra avslutning och vilken megakropp på den här Ice Train. Men det viktigaste nu det är Hulk Hogan och lite kreditbedömning av Sting. Bruno? Ja, vi tar Sting först då, så att jag tycker att han är bra. Ja, jag tyckte, jag klagade förut, men han var klart bättre nu. Ja, men han imponerar ju inte i en sån här slaktmatch då kanske. Men vi får se honom på Spring Stampede när han ska möta Rick Rude. Och det är en bra gubbe. Det är en bra gubbe, ja.
Hogan, hur nära kommer nu? Ja, inget är klart. Han säger här att han inte är säker på om han ska brottas. Men om han kommer att göra det så kommer han göra det i WCW mot Ric Flair. Det är dit han kämpar i sådana fall. Och då har han ju redan markerat WWF och det är helt borta. Men skulle de verkligen lägga så mycket energi om han inte är på gång? Han är redan klar. Annars skulle de inte visa en bild på honom. Alltså de håller bara på att fiska ut. Ja, det här är ju för att engagera tittarna så att det kommer mer och mer tittare tills han verkligen kommer in. Men vad du än säger, Bruno, då kan jag garantera att då blir Flair en bärding. Jag har sagt det förut, det är inte säkert. Vi ska ta en snabb grej där också om det här main event så inte folk missar det. Ja, vi har Spring Stampede på TV1000 den 12 maj 18.00. Match. Ja, en match till har jag faktiskt. Det är TV-champion Lord Steven Regal som ska sätta sin titel på spel mot The Patriot. Honom har vi sett förut. Och vad har vi inför nästa vecka nu? Ja, nästa vecka har vi han som är US-champion, Steve Austin. Okej, och möter. Han ska få möta Tanaka. Tanaka-san kallas han här. Det är alltså Tanaka som var med i WWF förut. Och det är en bra akrobatisk kudde. Det är en bra, ja. Okej, alltså nästa vecka. TV-match där de mästaren. Och sen så jag tror att vi kan smugga in lite nya rapporter om Hulk Hogan. Och så ska vi se om vi har fått tag i Frankan och kan meddela något från honom. Vi syns om en vecka.